Kristoffer Mastermark mot Linus Johansson i matchens första tekning. De går till Örebro och Mastermark. Wittman som är en bättre spelare söker efter yta och hittar också skottläget. Det blir en farlig retur också efter avslutet från William Wittman. Här är Emil Larsson. En rots högra stolpe och så kommer nästa attack från Färjestad. Men då sitter skottet från Lillis Nilsson i plocken. Ja, men bra anfall. William Wittman och sen är Nygård som kliver in rejält mot Wittman. Oj. Och så felpass rakt på Tomášek och då är målskytt för fjärde matchen i rad. Och det är Tomášek som sätter Färjestad i 1-0 ledning. William Wittman, hårt ansatt av dubbla Färjestadspelare. Tomášek en av dem. Wittman får ändå med sig pucken. Och så hittar han passningen. Trissanen igen. Och då öppnas också möjligheten för Jonathan Läcker i väggen. Grolo, Stålberg nu i den där positionen. Stålberg! Stålberg! Och den där är ute för retur bakom Enrot. Och så kommer, ja, ingen signal, men i alla fall ett tecken från domaren att den inte har passerat mållinjen. Och då har Enrot kontroll på den där. Söker efter skottläget. Jonathan Läcker i väggen. Elegant han är. Kylig han är. Håller i pucken där Läcker i. Och så är det gärna irritationer då i samband med avblåsningen, och det är en höjd arm också. Utvisning kommer att komma från den här. Back till på isen för Färjestad samtidigt som Linus Johansson gör på det här viset. Det där hade varit ett mål, ja. Linus Johansson som ju söker en passning på bortre via Örebro-spelare håller på att ställa. Och där kommer skottläget och Enrot är överspelad. Det är ändå inget mål. Westfält. Nilsson hittar passningen upp för Nyström. Nyström! Och då är det ledningsmål Färjestad. Joel Nyström, 2-1. Vilken forcering de ändå kom i slutsekunderna Örebro, men Carl Lindbom och Färjestad står emot. Samuel Johannesson två gånger om med jättechans att kvittera matchen, men det blir Färjestad som fortsätter att plocka hem segrar den här säsongen. Har du stolta namn, din själ den sprider sitt ljus, dina färger.